der Gelegenheit für Klasse. Tor! Klasen. Ja men härligt, titta Klasen. Titta, och det är mål. Vilket fantastiskt mål utav Linus Klasen. Oj, oj, oj. Linus Klasen. On a vu sa technique tout au long de la soirée. Et encore là, un contrôle du patin pour se remettre le puck sur la crosse. En på vinter, vilken dragning hos Göran Ettert. Han kan sina dragningar, den mannen, Linus Klasen. Sveriges andra straff, man kan hitta på det. Han bjuder på riktigt bräcket, Linus Klasen. Mot Sara, som tittar på domaren och funderar på, ska vi verkligen godkänna det? Ja, det är klart vi ska godkänna det där, säger domaren. Klasen, quick fan out. Whoa! Oh! What a move by Klasen! 360 and see you later! I think that's the best shootout goal I've ever seen. That was amazing. That was an incredible goal.